coola Conny har tagit sig in genom personalingången otaliga gånger. Ja, där går man ner i butiken, va? Ja, just det. Men den här dagen är speciell. Idag har nämligen Ola Conny fått äran att vara konferencier. Ja, nu har jag börjat här på morgonen och nu är det så att jag har fått uppdraget att anordna korvätartävlingen. Den årliga korvätartävlingen som är år efter år. Klara, färdiga, kör! Detta uppdrag har ju den tidigare koncernveden Boris haft. Nu är 2 minuter och 7 sekunder kvar har jag räknat ut. Och det gör att det är ett tungt ansvar som nu vilar på Ola Connys axlar. Strålande jobbat! Ja, jag är tävlingsarrangör och domare. Mycket ansvar? Ja, det är det faktiskt. Visst är jag lite nervös för när jag står där med mikrofonen. Hur ska jag säga? Ja, vad ska jag säga? Välkomna till den årliga korvätartävlingen. Och nu ska jag starta med att köpa korv. Och vi ska ha 10 korvar per skalle. 60 korvar. 60? 60 korvar, då har vi marginal. Jag tror inte de klipper 10 korvar med korvbröd på 3 minuter. Jag är tveksam till det. Fan, tänk om någon har käkat 10 korvar och så är det 30 sekunder kvar. Vi kör 70 korvar. 70 korvar. Då har vi marginal. 70 korvar. Då ska vi se här. 17, 18, 20. Jag tror det är 20 korvar. Så här. Låter rimligt. Ja. 40. Kan det vara 60 där? Vi tar 4 paket. Dumt att chansa. Då har du marginal. Nu har jag marginal. Yes. Och sen har vi falukorv. Klassiskt med fäbodjäntan. Man kanske skulle något år köra varsin falukorv. Och så skulle man köra på 2 minuter. Ingen dum idé. Du får 2 minuter på dig. Och du ska äta så mycket korv du kan på 3 minuter. Sen är tiden ute. Slut. Mycket bra idé. Kör vi nästa år. Klassiskt med fäbodjäntan. Nej, nu måste jag faktiskt skynda på för att tiden rinner iväg och jag måste ha korvbröd. 70 korvbröd. Då har vi marginal. 70 korvar. Om ett par timmar är det dags för den årliga korvätartävlingen. Ja. Och en som varit en flitig deltagare är Ola Conny med 2 andra platser som bäst. Skitbra. I år har han fått hedersuppdraget att vara konferencier och domare. Perfekt. Och förberedelserna är i full gång. Nu ska jag korväta bröd. Eller jag menar korvbröd menar jag. Korväta bröd. Ja. Nu ska vi se. 30. 60. 80. Måste tänka här. 70. 20, 40, 50, 60. Jag väntar nu här. Ja. Nej, nu måste jag tänka. Fan. 30, 60, 90. 90 korvbröd, då har vi marginal. Och hur många korvar hade du? 70 korvar. Ja, det stämmer ganska bra. Ja! Nu har Ola Conny bara en sak till att fixa. Förlåt? Priser till vinnarna. Det här går ju bra. Ettan ska få korv. Första pris är klart där. Ja, och nummer 2. Ganska fint fiskespö plus en skiva. Ja, och nummer 3. En vattenkanna kanske. Nej, men det blir bra det här. Utanför varuhuset börjar nu publiken samlas. Alldeles strax ska den årliga korvätartävlingen starta. Nu fattas bara årets konferencier och domare, Ola Conny. Ja, nu är tiden inne och nu har jag bara en cirkus 10 minuter på mig. Så att, det är dags att dra nu. Jag tror att de deltagande kommer vara där och stå och vänta nu. De är säkert jättenervösa, lika nervösa som jag är just nu. Är du nervös? Jag är väldigt nervös.
Det är varmt. Ja, det är varmt. Som tusan. Ja. Jag måste gå på toaletten. Aj, aj, aj. Och årets korvätartävlingsdeltagare är Christer från Solna, Sten Egon från Norge. Känner du dig peppad inför tävlingen? Peppad? Ja, ja. Sussi från Svedala. Gillar du korv? Ja, det gör jag. Väktaren Pudden, direkt från varuhuset. Jag gillar korv, som vi säger i Halmstad då. Korv med bröd. Och slutligen Stefan från Norrköping. Hur känns det? Ja, det är bara att mosa på. Gillar du korv? Nej. Ja, mot korvätartävlingen. I Ullared är fokuseringen för en gångs skull utanför varuhuset. Och det är för att nu ska den årliga korvätartävlingen starta. Och jag ser framför mig nu att det är helt otroligt mycket åskådare. Mer än vad jag någonsin har varit med om. Fan, det är helt otroligt. Helt otroligt. Och alla är så himla taggade. Alla är riktigt taggade år. Ja. Välkomna till den årliga korvätartävlingen. Och jag kommer själv inte delta i år. Men jag har fångat upp lite deltagarna här. Så jag får välkomna dem fram här nu. Hejsan! God dag. Nästa! Kan du berätta för mig, vad har du för meriter när det gäller korvätning? Ja, det är bara mosa på. Okej. Är du taggad? Ja, det gör jag. Det är bra det. Jag ser att ni är laddade. Är ni hungriga nu då? Ja. Yeah. Bra! Då kör vi igång. Jag säger till när ni ska starta så ni kan sätta er på plats. Korv med bröd ska ni äta upp på 3 minuter, så många som möjligt. På edra platser! Färdiga! Kör! Jämt hittills. Kom igen! Det är svårt att häva ner korvar på 3 minuter. Man blir väldigt, väldigt mätt och det sätter sig alls. Det är tufft det här, jag vet. Han som sitter här i svart, han har 4 korvar. Och vår egen vakt här, han har 3. Så kom igen! Kämpa för... Ja, där du jobbar. Fylla det. Kämpa på. Kom igen nu. Det sista. Sista rycket. 10 sekunder kvar. Kom igen. 9, 8, 7, 6, 5, 4. 2. Stopp! Släpp! Snäll! Bra! Bra kämpat! Jag ser här, är det oavgjort? 6-6. Ja. Då ska vi se här hur vi ska lösa detta. Han har ätit 6 korv, va? Han har ätit 6,5. 6,5. Och du har alltså en halv i magen då? Och du har ätit 6 hela. Ja, det är ju... Det är klart att då är det ju du som är vinnare då. Det måste du bli. Jag får gratulera! Då är vi här, så ska vi ge vinnaren sitt pris. Välkommen! Varsågod! Ja, tack så mycket! Korva till ettan på vann. Bra gjort! Den årliga korvätartävlingen är nu avgjord. Och vi gratulerar Stefan från Norrköping. Ja, tack så mycket! Ha det bra! Tack. Grattis Stefan! Hur känns det? Ja, det är bra. Hade du någon taktik där uppe på podiet? Ja, det är bara mosa.
Nej. Nej, det gick så där. Det blev en tredje plats. Men sambon blir nöjd. Blir en vattenkanna som kan pyssla om växterna där hemma. Så och jag fick ett par nya briller. Så det blir jättebra. Hur kändes det där och hur gick det? Ja, men det var jag var lite nervös faktiskt. Jag fattade inte varför. Så såg jag inte i den här tiduret, för solen lyser så himla mycket, så jag såg inte i det här tidtagaruret. Men det gick bra. Så summerat här nu i slutändan så är jag ganska nöjd. Helt nöjd. Så nu kan jag bara gå och andas ut. Det är en tung sten som har lossat. Bra jobbat. Tack. Tack.